Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och nu är jag tillbaka till kamera igen. Tumma upp bara för den anledningen här nu. Vi är tillbaka i Plague Inc. Vi ska köra lite zombievirus necroa. Det är nice. Jag tänkte faktiskt att, jag tänkte såhär, vad ska jag snacka om? Det är ett bra spel att snacka blaj liksom. Vi tar Storbritannien idag, varför då? Jo. Det finns en film som heter 28 dagar senare. Det är faktiskt en av mina favoritzombiefilmer. Även om de som är med där inte är zombies. Jag tänkte snacka lite zombiefilm. Den första filmen, den kom, alltså som räknas som den moderna zombien. Gjord av en George A. Romero. Det spelas i USA i Pennsylvania, har jag för mig. Där en bror och syster ska besöka, jag tror sin morsas grav. Det är faktiskt den första. Den finns gratis på YouTube. Sök på Night of the Living Dead. Svartvit film. De fuckade upp lite med copyrighten på det. Så det är liksom, får man göra vad man vill med, mer eller mindre. Sen 1990 så kom den Night of the Living Dead som är regisserad av Tom Savini. Som gör special makeup. Som är färg och mycket snyggare men inte lika bra som film skulle jag säga. Min favoritfilm då ever gällande zombies är ju då Shaun of the Dead. Det är en romantisk komedi med zombies som handlar om Shaun och hans kompis Ed som råkar ut för massa zombies. Jag har sett den 13 gånger kanske. Jag älskar den. Den är rolig och det är zombies och det är snygga specialeffekter och anledningen till att jag gillar zombiefilmer just är specialeffekterna. Nummer två där skulle jag nog säga den moderna Dawn of the Dead där de introducerade egentligen, det fanns en era där det var snabba zombies som kom och den är också riktigt nice trots att det är snabba. Jag är lite större fan av de här sega zombies som kommer i stora horder istället och det är det som gör det läskigt. Vi ska köra lite transmission tänker jag. Vi har inga symptom så. Bra. Ska vi börja kanske då med den där tar vi först. Och sen ska vi se vad det här är. Transmission där. Vi börjar med blod. Schmack. Och air. Så. Och det finns en då också som det är Night of the Living Dead, Dawn of the Dead, Day of the Dead. Sen har du han heter det. Land of the Dead. Det är George R. Romero som egentligen moderna zombins fader skulle man kunna säga. Zombie kommer ju härifrån karibiska övärlden. Där man drogade ner människor som inte hade egen vilja ungefär. Det är där zombie från början kommer ifrån. Några som var duktiga på att göra zombiefilmer. Louis Fulci heter han väl. Italien. Han gjorde mycket grymma filmer. Det finns en film som heter Zombie, Z-O-M-B-I, som är riktigt grym där också. Men på plats nummer tre, jag ska nog säga Walking Dead, säsong 1 och 2, sen bara, det är inte en film, men en serie. Den är skitbra i början och sen bara blir den lite såhär, skulle jag säga. Men två första säsongerna är riktigt bra. En annan zombiefilm som jag tycker är underskattad är ju faktiskt World War Z. Med Brad Pitt. Den hade ju jättemycket produktionsproblem. Så den blev lite hip som happ så va. Och bygger på en bok av en kille som heter Max Brooks. Max Brooks är son till en känd skådespelare och regissör som heter Mel Brooks. Som har bland annat gjort Spaceballs. Eller Det våras för rymden. Blazing Saddles. Det våras för sheriffen heter det väl. Bland annat. Rekommenderar boken. Bra överlevnadsbok generellt. Det handlar om hur man överlever en... nej, det är ju The Zombie Handbook. Men World War Z handlar om... boken handlar om historier från Zombie Outbreak. Men nu bara... blev det mycket på en gång i mitt lilla huvud. Vad var det jag tänkte på? Jo. Zombie Survival Handbook rekommenderar jag att läsa i dessa tider. Det är en bra överlevnadshandbok. Det handlar om zombies, men det också berättar så här, vad ska man tänka på när det gäller vatten och mat och sådana saker. Jag tycker den är jättenice. Jag tror den bara finns på engelska. Det finns en svensk kille som har gjort en svensk version av den, tror jag. Inte helt säker, men det kan vara värt att kolla upp. Om man gillar sånt.
En annan bra zombiefilm då? World War Z är ju underskattad. Det var lite synd där tycker jag. Att de faktiskt körde fast zombies. Alltså snabba zombies. Men så är det ibland. Så då har vi där. Där har vi då saliven. Kan vi köra nästa va? Ska vi se. Vi kan börja med Night of the Living Dead igen då. Som jag berättade lite. Sen Day of the Dead, eller Dawn of the Dead. Då är det på en supermarket. Det är jättefula zombie-effekter. Alla zombies är målade blå typ. Fick en DVD. Det är väl tre DVD-er plus bakom kulisserna material med specialeffekter och grejer. Den är riktigt nice. Där de berättar hur de gör den här filmen. Det finns också dokumentärer på YouTube om just Dawn of the Dead från 1974 kanske, 78 är det nog. Sen kom då Day of the Dead. Då har liksom egentligen hela världen är körd. Och ett gäng militärer håller några forskare typ som gisslan i en bas. Nu ska vi se. Kissy kiss. Där. Slem och vatten tar vi då. Undrar om jag ska spela aggressivare idag kanske. Jag kommer inte riktigt ihåg vad jag failade på sist. För de hittade viruset på något sätt. Men jag kommer inte riktigt ihåg vad det var som gjorde att de hittade det. Men så är det ibland. Ja. Dave the Dead, de på militärbas, det är forskare. En zombie som heter Bub. Och han börjar uppvisa så här. I början är zombie så här bara, jag ska äta upp er. Men den här Bub då påvisar att han har lite mänsklighet kvar. Så han lär sig säga sitt namn har jag för mig. Och det är Bub. Så länge sedan jag såg den där. Sen då så kom det ju remakes på. Alltså det finns remakes då. Night of the Living Dead. Dawn of the Dead 2004. Och sen en Day of the Dead som sög jättemycket. Problemet är ju med zombiefilmer att de suger ofta storymässigt. Där gjorde ändå Romero väldigt bra saker för storyberättandet. Gällande ja, men zombie-genren. Här fanns en story. Ofta så hade han mycket politiska budskap i sin. Det kunde vara liksom Dawn of the Dead då från 70-talet. Det är liksom så här hur kan vi, alltså det här med köphets och grejer. Och mycket bygger ju till exempel, alltså zombiefilm brukar komma när vi har någon typ av kris i världen. Och det är till exempel så här, ja men ekonomiska kriser och sådana saker. Då brukar zombie-genren bli väldigt populär. Walking Dead kom väl 2008 redan, kan det vara så? Rätta mig om jag har fel i kommentarerna. Grönland, ni kör då. Ska vi se. Är det Hypersalivation Show? Det kostar ju points att ta bort dig. Ja, men det kan vi ta. Jag antar. Nu ska vi se. Severity och Lethality. Infectivity. De här har jag inte ens tänkt på. Men. Börjar de bry sig då? Alltså symptomen är att de börjar bry sig faktiskt, tänker jag. Abilities, kör en genetic hardening och more work, där blir jättebra. Så. Cryptophatic reanimation är där vi behöver. Men det kommer inte hinna. Nej, det var kört. Kula! Here we go again. Kanske inte vara så jävla aggressiv med, alltså låta dem, vi måste vara aggressivare. Nu kör vi aggressivare med symptom, tänker jag. Och vi startar, vi tar en klassiker, vi tar Egypten här. För det är centralt, det är mycket grejer här. Ja, jag vet, jag har spelat det tidigare, där borde de disabla. Så att egentligen, ska vi kör hela den här vägen och bara se vad som händer. Vi skiter i transmission. Så kör vi bara symptom. Bara se om den strategin funkar bättre, tänker jag. Grejen är att det kan bli superaggressivt och då stänger de ner allt väldigt snabbt. Vinterkräksjukan, varsågod. Det blir ju riktigt vinterkräksjukan på steroider. Steroid. Ja, whatever. Madde-tracker. Okej, den vill vi ha. Och då blir 23. Points behöver vi. De har inte upptäckta än.
43 points. Kom igen. Och så vill bara en rapid spread alltså. Det är 43. Nu börjar folk äta på varandra. Här har vi Chris, bla bla bla. Turns dead into zombies. Och det här är då psychosis. 17 poäng. Och den kostar 15. Då tar vi 15 då. Det börjar spridas. De har inte hittat den än, men det kommer när som helst. Jag bara känner det på mig. Vad kostar heat resistance då? 7. Jag borde ha läst lite snabbare faktiskt. Kom igen, 15. Folk biter varandra och håller på och håller på. Bam, nu är de zombies. Brainstorms, bla bla bla. Destroys high brain process and personality. Delirium. Så att egentligen nu. Nu börjar de. Okej. Okay, hitta det. Men. Bla bla bla. Hard of humans to kill the zombies in combat. Okej. Okay? Mycket points. Alltså nu gäller det att uppgradera zombies här då. Buff. Här har vi. De blir väl snabbare här tänker jag. Och här är de. Sight and hearing. Varsågod. Oh, det kommer ju så mycket grejer. Här blir det snabba zombies typ. Men vi tar den först. Bite to three closing. De blir starkare. Okej. Okay. Ah, nu börjar det komma zombies. Nu kommer det zombies. Jadå. Bla bla bla. Governments confined in a crowd can trigger bla bla bla. Okej, okay, situationen under kontroll säger de. Kan vi fixa det på något sätt? Sense of smell. Större chans att de blir zombies. Vad har vi här då? Improves vision in bright sunlight. Vad ska vi göra? Vi har 14 poäng kvar. Vad gjorde den här då? Mutation chance. Vi tar, på grund av rådande tider så tar vi fladdermus, varsågod. Det är inte jättefarligt just nu. Men. Jag börjar stänga ner nu. 75 miljoner människor, det är 42 miljoner zombies. Seacom has been set up. Defeat humanity, nu är det krig. Nu är det, de levande försöker nu döda de döda. Igen. Är det svårt? Wow. Zombies destroyed Egypt. The zombies begin to starve. Då får de väl flytta på sig då. Det är många som har dött hittills. Okej, okay, snart är alla zombies borta i Egypten. Och de pangar och skjuter. Och fan hans monster. Nu har vi ändå 40 trattar här. Här har vi nya abilities va? Då ska vi se. Bla bla bla. Slowing decomposition of corpse. Active. Bla bla bla. Mere of the dead. Nu ska vi se. Land and water to go to new lands. Zombie horde size increased to the thousands. Jaja, fortsätt med det. Zombie horde can be million strong. Nu jädrar hoppas jag att det här. Oh, nu har vi abilities. Då ska vi se. Zeta. Det kan inte göra det nu just. Okej. Okay. Ja, ah, nu ska vi se. Vi sätter då i USA. Vi behöver ju alltså jag tror aha. Okej. Okay. Hur går de via vattnet då eller vad då? Ah, där går en hord. Flashmob blev 75% komplett. Vi måste ju på något sätt öka takten. 95% komplett. Kanoda. Så här. Zombiefokus och leaders. Nu ska vi se. Mer zombies. Waiting for humans approach. Combat advantage. Här har vi grejer. Okej, även om de har huvudskador så kommer de tillbaka. Jag tror det är kört va? Vad gör det då? I don't know man. 250 extra zombies, okej? Okay?
Jag skulle vilja att ni går härifrån till hit. Det är möjligt, men det är det väl inte. Jag vet inte riktigt vad den där gör. Men Kina, det var det trevligt att ta. Oh, här är vi 17 miljoner zombies som bara... Hej Kina, läget! Okej. Åh, där gick det lite zombies till Australien också. Kan vi ta det här ändå? Det är det som är frågan. Även om forskningen är komplett, så måste de ju slåss mot alla zombies också. För varje människa som dör så blir det en ny zombie. Nu har vi massa points här. Nu ska vi se. Nu ska vi se här då. Severely gör så där. Combat advantage, yes please. Vad har vi här då? Ta längre tid innan de blir till slafs. Kan vi klara det här nu så blir jag väldigt glad. Ska vi se, har vi några symptom här också som gör att de blir starkare? Undrar liksom vad som händer sen? Somnia. Transmission, behöver vi det egentligen? Vi tar en saliva där också. Men sen så kör vi dig där. Vad har vi här då? Det verkar som att snart spelar inte ens roll om huvudet sitter fast eller inte liksom. Kan vi göra så här? Grönland. Gjorde vi det överhuvudtaget? Ja, det gjorde vi. Okej. Okay. Så. Skapa lite mer zombies där. Där har vi några horder som flyttar sig mot Grönland. Människans nästan sista bastion i och med att alla andra... Där har vi 18 miljoner zombies som trallar runt. Nu jädra händer grejer. Nu får vi mycket... Vad heter det? Slå det så att ni inte ruttnar så jävla snabbt. Populationen i Frankrike är körd. De har problem där i... inga, två döda i... vad heter det? Grönland. Men det är inga zombies. Destroyed. There was no survivors. The main base is dead. Ni måste över här, bossar och lassar. Hur många är ni ens? Ni får gå igenom havet. Ta mig till havet. Gör mig till king. Då ska vi se här då. Improve movement speed. Can drift in sea. Okej, det är trevligt. Har vi 12 points. Har vi något symptom kanske som är roligt? Jag vet inte. Antalet zombies minskar ju alldeles. Vi måste hålla kvar lite zombies känner jag. Australien klarar sig ju rätt bra. 7000 döda liksom. Skulle vilja liksom... man kan flytta så att zombiesarna kommer hit och sen så, eller? Då går ett gäng 12 miljoner zombies där. Då har vi zombies där, eller? Och då kan vi ta zombies till Australien, så. Det blir mer, alltså ett annan typ av strategispel helt plötsligt. Här har vi en hord. Ta över Madde-tracking i Australien nu, please. Hur gick det här då? Just nu är de väldigt duktiga på att hålla koll på oss. Ha, armed gangs on Seacom. Losses Boba. In Botswana har en problem. Kan vi raisa några zombies där? Kan vi raisa zombies där? 30. Hur mår ni här då? Ni mår för bra. Men folk lär väl dö ändå, tänker jag. Det behövs ju inte så många zombies för att orsaka en katastrof, tänker jag. Men nu, fan vad de tar kål på oss. 5000 zombies i Kanada. Kan ni göra något vettigt där? Och sen tar vi att reskräkta lite där i... De dödar dem så jävla snabbt bara ju! Horden och zombies lägger liksom bara... Härifrån till exempel, bara ner till Brasilien. Är det så svårt? I don't know, man. Ska det vara så svårt? Hur mår ni här nere då? Noll dead. Nya Zeeland. Det är en bra film för övrigt från Nya Zeeland. Den heter Dead Alive. Av Peter Jackson som gjorde Lord of the Rings-filmerna. Det är en apa som kommer typ från Borneos djungler som sen tar hand om en mamma som blir zombie typ. Komedi. Roligt. Ja, det krävs döda för att vi ska kunna flytta en hord härifrån. Gå till Sverige. Finnarna kom. Men just nu så känns det som att zombiearmén i sig är död. Det är bara 7 miljoner zombies. De flesta av mänskligheten... vad heter det?
Vi skulle behöva resurrecta alla som är döda på något sätt. Jag måste nästan kolla en tutorial på det här. Alltså det är otroligt roligt scenario. Men this is hard. Jag får ingen DNA heller just nu. Catameral shift, vad var det då? Det vet inte jag. Ah, det var solgrejen. Oj. De kan bli vampyrer du. Det finns väl ett vampyrscenario också tror jag. Och de klarar zombieapokalypsen. Människorna, de små trattarna. Men. Så kan det vara. Det är progress. Det tar sig, gott folk. Vad tyckte ni om det här, kära tittare? Glöm inte tumma upp klippet om ni tyckte om det. Glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Och vi ses imorgon och då blir det helt annat. Hej, hej!